Oskar. Men blir den klar snart den här järnvägen? Nej, inte på länge. Det är inte bra. Nej. Men på fin bygg på väggarna. Okej då. Kolla här, nere här under vattnet. Mm. Jag fixar det. Ja, se ner. Det ska vara cleanstone väggar här. Cleanstone väggar. Mm. Hela vägen så. Mm. Okay. Du måste komma ner någonstans. Den nya vägen ska väl leda till den nya grisstaden väl? Mm. Eller nya området i staden. Ja. Det är bra. Jag är stolt. Är det rätt, Oskar? Mm. Det är bra. Det är riktigt bra. Ah, ingen mer Kingstone. Behöver du mer Kingstone? Mm. Jag har. Eller har du kistan? Nej, jag har inga Kingstone. Där ligger du kistan. Jag gav skitmycket till Carl. Det är att jag tog upp allting. Mm. Vad är det något vatten därifrån? Kommer ifrån? Jag vet inte, typ ytan här. Ja, vi måste ta bort lite. Här kommer vatten ifrån. Vi måste sätta ut typ dirt eller någonting. Så går vattnet bort. Fan, ska jag... Vänta. Jävlar. Bam. Man får sätta. Jag är... Ja. Mm. Vänta, BDB. Ja, pappa, vad är det? Om man sätter... Vad sa du? Om man sätter dem så. Så, tillbaka. Hallå? Fan, Oskar. Det blir krångligt nu. Så det inte släppte in vatten? Vi kom ju mitt i en flod. Det är fan fullt här, men det är bara här därför. Hoppas det är aqua skit. Så. Men det är bara för att du inte lagt... Oskar... Det är bara därför. Du måste lägga trappor först innan vi kan fixa det. Oskar, du måste lägga trappor först, Oskar. Jag vet, men jag kommer dö. Ampe, du har gjort för man inte förlorar saker. Ja. Ja. Härligt. Härligt, härligt. Oskar, vi verkar stolt. Åh, jag sätter fel. Då gör det ingenting om jag dör. Och där blev han inte. Förutom att det kommer börja lagga typ när du tippas tillbaka och så. Men det gör det inte. Nu dör jag. Granat. Ah! Jag sätter upp en rippskylt. Han dog ju bara. Det är en hemsk dag för mänskligheten. Jag kommer nog dö mycket. Det är kanske det hemska som hänt i mänskligheten genom tiden. Det är Minecraft i stort. Ja, jag hade typ. Wow. Jag fyllde fan igen underifrån också. Man kan fan inte ha detta bajsrumpa skit. Nu mobbar du mig. Oh, jobba på fing. Andas djupt, andas in. Så ja. Andas djupt, andas in. Jag missade ett hål här. Oj. Men fuck. Ja, vi har fått en bläckfiskare under mig. Mm, jag vet det. Nej. Det är därför jag skjuter eldpilar i vattnet. Alltså, Bofing, varför är cirkulerade vatten här fortfarande? För att du har glömt ett hål här. Där. Så. Där har du glömt ett hål också. Om du undrar. Jag vet inte, det är väl bara... Det är bara för att vattenytan är så hela tiden. Behöver ta bort typ här uppe. På toppen här. Bam. Bam.
måste hålla på så här. Till vattnet går bort. Gör det så bygger jag så länge. Du kan i alla fall andas på lite större yta. Mm. Jag skulle skriva pyjamasparty, fast så tänkte jag på nyårsafton samtidigt, så jag skrev pyjamasafton. Så är det så. Bra kombination. Ja, men pyjamasafton. Det är ju trevligt. Allt lika trevligt. Vet du vad, vi skulle fyllt igen den här med helt full dörr. Helt full dörr. Oj. Vänta, ska jag... Åh, tack. Jag försöker stoppa vattnet. Alltså du måste fylla igen hela skiten. Fan, ska du... Du kör drunknar! Vad kul. Ja, börja inifrån där. Ja, jag gör det. Här kan jag andas lite djupt. Och inte jag fick någon luft därifrån. Det var ju typ ovissum för sig. Man drog till lillebror style. Lillebror style. Vad fan. Kämpa på fint. Tack Oskar. Nu är inte mycket kvar. Jag måste fan bara käka lite för det blir. Men du fyller ju fel. Nej, jag fyller inifrån och utifrån, för att allting, vi måste få bort allt. Men du ska fylla på denna nivån. Nej, men alltså Oskar, du... Jo, kolla här nu. Nej, det får skilja dig för att... Oskar, du... Så du tror att vatten kommer gå bort då? Mm. Okej. Okay. Ja, nu drunknar jag... Nej. Och vattnet börjar försvinna, Oskar. Måste jag fylla ännu mer. Jag vet, du måste fylla allt. Det var ju det jag sa. Fyll den raden så fyller jag den. Jag måste bara ta lite luft. Ta lite luft. Mobbar du min swedishka? Swedish audio. Jag mobbar din swedishka. Du borde, eftersom det kommer träknappar nu, så borde det komma typ sandstone-knappar. Varför? Nej, men om det ändå finns typ träknappar. Åh, vad fint, vi har glömt här på kanterna. Ja, jag gjorde det. Så. Nu är det nu som jag glömt på kanten. Kommer och jobbar det snart då ska du... Åh, fan! Bra. Då börjar jag förstöra allting. Ja, så. Yes. Jag kommer säkert missat någonting där inne nu. Men jag har säkert det. Tror du? Mm. Där är det vatten. Du har glömt sätta en trappa där eller någonting. Det är typ lägre. Kolla. Kolla, Oskar. Ser du det? Akta. Så. Fan vad laggigt. Men vad fan. Ja, jag sa att vi hade missat det någonstans. Vi har missat lite regn. Mm, du märker det. Jag har kommit till er nu och kollar hur det går. Det ska ändå vara en trappa där, så. Nej, jag ska vara clean istället. Så, hur går det? Ganska bra. Det ser ju asnöjs ut här. Ja, jag vet. Det var bofix i det. Det var just det vid floden, för då... är som att man, där ska ju ändå gång gå över. Alltså, ja. Från land till denna ön. Där ja. Tågstationen är, så... Och då kan man ju typ lika väl... ha den som gång, och så ska jag ha lite kamp. Ja. Akta på fin... Aj. Haha, burn fucker. Du är grävare. Är det bara... Är det detta ni har gjort eller har ni börjat från där borta också? Nej,
Nej, det är bara detta vi har gjort. Men det var bara koordinaterna bort dit. Vi kommer dit. Ja, men alltså jag vill ju bort dit och bygga. Men så du får gå igenom skogen. Vi är ju helt hundra på att vi kommer dit nu. Ska du, menar du att du ska bygga tågstation där borta? Nej, jag ska bygga mitt hus. Ja, men koordinaterna är, ska vi säga, typ x, det är inget som flyttas, det är bara x som flyttas neråt. Så flyg bara så att x flyttas minus. Okej. Okay. Så är det chill. Så det är bortåt här i skogen då. Mm. Men, tror vi avrundar för detta avsnitt? Yes. Hejdå. Kör del 2.